lyckas ni ändå. Nej, jag trillar ner. Oh my god. Det kommer inte bli bra för mig. Oj, ja, det var det. Tror du var fin. Musik. Ja, då får vi väl upp och fucka upp dem. Shit, vad jag tappade i HP. Är det folk på taket? Det är säkert. Det är tvivlant en sekund bara. Vi går upp och tittar efter. Vi får bara ha lite heals. Nej då, det är lugnt va? Vad ska vi dra dem? Vi drar dem, och sen gör vi så. Det är bra med det. Alltså jag har... ICR record alltså. Känns helt typ. Är vi byta byggnaden? Det är inte så mycket action här. Ska vi dra... Ja, vi drar den mot zon då, helt enkelt. Har du grab oss, Ingris? Här har vi något. Jag tror jag är folk här. Det märker vi. Här är folk här, ja. Vad gör ni? Med denna två. Okej. Han var insta. Han ska bara heal. Va? Det var en ny teammate som är. Shit. Fan, nu är jag där. De lär ju landa här än några andra i alla fall. Ja. De vill ju ha sina grejer. Han stöd, han var in de minsta. Nej, nu vill jag ha action. Jag har bara två kills. Det duger inte. Nej, vill jag vidare upp här då? Okej, om det kommer. Jag kommer till dig. Vi har ett dropp här. Jag ser skuggan på det. Ja, det är nära. Vi går för det, helt klart. Det är bara att gå för det. Här är Golden Paladin. Ja men kom igen, jag sitter fast. Pinkan! En sån Golden Paladin, jag undrar. Alltså, det är ju kul, men... Vad har vi här? Consumer. Jag poppar lite grejer, ja. Har du action där borta hos dig? Ja. Jag kommer. Det här är hemma. Jag hörde droppers.
Vågar du gå in där? Nej. Den i alla fall. Jag sitter ju fast. Shit. Oh. Shit. Var är han? Med på taket där eller någonting sånt. Akta uppe. Där. Sticker ner till mina kompisar. Det blev feta mashad annan bara för det. Paintgun ska jag i alla fall. Men liksom ovanför ingången där. Kom här. Detta hållet. Aha. Vi har folk här på våra kompisar. Aj, han blir finishad. Han blir fan knivad. Pass på honom då. Jag bara strife. Var det här nere? Ja, vakta! En del. Ja, där är bara en kvar. Jag droppar när jag ska komma. Vad fan är han? Nej men. De droppar hela tiden. Nej, jag måste heala upp alltså. Förlåt. Fan, ingen nej, jag måste hyla alltså. Men! Det här är så tråkigt. Det fattar man ju att de landar ju där hela tiden. Men shit, hallå, hur kunde jag kunde gömma mig här innan? Då landar vi där också, eller? Jag är kvar här. Han deployar inte. Vad konstigt. Min... Vänta lite. Alltså min metall, han deployar inte. Ah! Kan de löta mig var lite? 5 sekunder. Shit, kan jag få loota när jag behöver en far? Ja, här är mycket heals och sånt nu i alla fall. Kommer det folk? Nej, kommer de igen eller? Nej. Helt noj. Inte igen. Nej, jag måste repa armorn, jag orkar inte. Nu kan jag inte deploya för gånger heller. Så. Spitfire-skott behöver jag lite för att femka. Vad har vi i lådorna här? Lite. Det är ingenting. Är det vi som grapplar? Jag tror det. Alla röda är ju tagna med. Nej. Jag tar stegen upp. Ingen väst eller? Jag har en level 2 i alla fall. Var är ni nu? Kom här till mig nu så vi arbetar med cirklarna. Ja, vi är här uppe. Ja. Kan vi hålla ryggen där nu då? Så ska vi nu kunna ta den här winnen i alla fall. Det
känns lite farligt. Ja. Vad har du? 5.56. Jag har bara 20 skott. Åh. Kom on. Jag har 200 här. Mm, det kan man. Det är ju folk på vår teammate, när han har dem. Okej. Okay. Om en tar vänster och en tar höger. Så har vi nog detta. Oh, Pinken! Var är de? Numbers. Oh, jävlar! Kommer från Alcatraz, alltså där inne. Alltså det är bara två till. Så vi ska ha detta. Ja, bra grabbar. Snyggt! Synd att man inte fick vara med i slutspåten då. Brothers. Då kör vi igen. Alltså att jag inte dog där. När vi var där nere vid vattnet. Shit alltså. Alltså yeah. Jag tror jag fick alla mina kills där nere. Galet. Jag tror jag fick 7 kills eller sånt. Jag är inte riktigt säker. Men GG i alla fall. De bara droppa igen efter eller igen. Eller hur? Ja, det är helt sjukt. Ja, streamen. Så tryck på follow-knappen om ni är nya här. Annars skriver chatten. Skulle uppskattas sjukt jävla mycket. Kör vi igen dagens andra vinst. Dös. Kvällen så får jag väl säga. Det är fan 20-28. Aj. Ja, det var jävla riktigt hektiskt. 8 kills blev det faktiskt.